Ja, kära vänner, då var det dags igen. Nu är det tid igen. Nu är det dags. Ja. Nu ska vi vara lustiga, höll jag på att säga. Ha en liten session här och det blir som sagt bara bättre. Omvärlden gör sig påmind för svenskt vidkommande. Det är en måndag. Det är annandag påsk då, heter det va? Mm. Ja, och nummer... Vad har vi? Fem. Den 5 april 2021. Och tror jag minns att det har hänt en massa saker. Då är det i alla fall dags för måndagsmyset. Tada! Ja, vi kör väl på. Det finns ju lite att gaffla om nu. Ja. Det kan man säga. Sverige ska ge vaccin till andra länder innan alla vaccineras. Och de har en sån här fin... representant också har vi skickat ut i det, va? Carl Bildt. Ja, den altruistiska ministern som vi kallar honom. Och det blev visst utom, dessutom då den här, någon form av exportförbud på det där vaccinet också, ja, inom EU. Mm. Det verkar vara lite som kommentar där, någon som tyckte att det är liksom någon slags nästan mobbing. Och bara för ingen ska missa oss så var det visst fiffel med mobbningsförbundet också där. Jajamän, så ja. Var det också. Ja. Ja, ja. Det går ihop sig liksom. Ja, det är svenskt. Liksom. Det är svenskt, ja. Vad ska man säga? Det får vi väl nästan. Men det är väl klart, det ligger väl någon svensk logik i det. Får man inte exportera vaccinet så ja, men då kanske man kan skänka bort det. Mm. Det verkar vara viktigt att folk får vaccin igen. Ja, men det verkar vara en bra grej alltså. Det, ja. Ja, men det är ju så. Mm. De bedriver ju verksamhet först och främst för det allmännas väl och så. Det är därför de här företagen finns. Mm. Och ja, först och sist säger vi så här att vi är tacksamma för er. Ja. Och att ni har blivit så bra på det här som vi gör nu tillsammans. Ja, alltså det är jätteroligt att läsa kommentarsfältet emellanåt. Det... Ja. Mm. Det går till sig. Det går till sig. Ja, gör det faktiskt. Mycket, och mycket ja, som tack då för ert stöd med YouTube-kanaler och Facebook-sidor. Och tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och som alltid, ett stort tack för att ni hänger på i telegramtjänsterna. Mm. Det är viktigt det här att det sprider sig och... Man kan ju säga att inte ens trollen verkar särskilt glada längre. Nej. Alltså, vi har ju ett gäng tyska profiler med troll som kommer gång och gång. Och samma har de också. Så. Ja, alltså jag förstår inte. Alltså, jag hade inte gjort så om jag var troll. Nej, men alltså det känns ju någonstans i det där som att på något vis är det någonting som ska uppmärksammas. Ja, det känns som de är det bara för att visa folk att det finns faktiskt troll och trollprofiler och sånt. Alltså. Ja, det gör ju det. Och alltså, det är också roligt att läsa i de här då. Alltså, ni tar ju hand om dem ganska snyggt. Ja, men alltså, så. Ja, det. Ja, ja. Så är det. Ja, det är ju inga vänner. Nej. Men då, alltså, de har de gamla profiler också. De har till och med såna här som lagerprofiler då, som från... Dels från 2009 la de tydligen upp en bra skock med sådana där. Mm. Och dels 2015 la de upp en bra skock också. Men det är ju bara att låta bli och svara under så blir det inga byggtrådar på det. Så kan era svar stå kvar sen så kan vi ta bort trollen då när de håller på. Och ja, det där är ju vad det är och... påverkar knappast budskapet i det som vi förmedlar i alla fall. Sen så kan jag glädja folk som är hämndlystna med att det där som anförs i trolleritrådarna i form av personangrepp och sådär, det kommer också visa sig hur det är med det. Mm. Det är helt säkert. För er som håller på med kraftsport och sådär så vet ju ni redan hur det här egentligen ser ut och såg ut. Så det är inte så mycket mer att tjafsa om egentligen. Och det är precis samma våglängd på resten. Men ja, som sagt, nog om trollkonsterna, men kanske ändå inte idag. Nej, det kommer med trolleri. Ja. Och då kommer han naturligtvis upp direkt där då. Killen med frisyren.
Ja visst, alltså, mm. Ja visst, han vet hur man spelar för att vinna. Boris Johnson. Ja, ha, nu, ja, vad ska vi säga? Han är i blåsväder nu, sägs det här, faktiskt. Mm. Ja, för han har varit jättedum och undergrävt sin regerings vaccinationsprogram. Då att, ja, de kan inte träffa varandra i England, familjevänner och så här. Nej, ändå. Inomhus, nej, även om de är bara, då vaccinerade. De är inte i det skedet. Nej, men alltså vi snackar om killen så här, men vi öppnar pubbarna inomhus och frisörerna de får klippa utomhus. Ja. Ja, ja, men så kan man kan göra. Och så håller han masken stenhårt när han säger det också. Ja, visst alltså. Och det enda folk säger är att jag gillar inte hans hår. Nej, nej, okej. Okay. Fint. Han kanske har den frisyren som han har om en anledning. Han kanske kan lära spela lite på det. Han kanske försöker spela lite dum. Ja, det kan vara så. Och befolkningen kanske tror att de är smartare än han. Ja. Så skulle aldrig en statschef bete sig. Oh nej, typiskt engelsmän går inte att lita på. Ja, precis. Men däremot, i Sverige däremot. De kan man lita på. Ja, ja. Ja, ja. Sen kommer vi liksom lite hemmahamnen här då. Expert på konspirationsteorier. Det innebär demonstranternas budskap. Ja, hör du. Ja. Oh. Jag vet inte riktigt om en expert på det då. Vad ska vi säga? Det är ju trots allt så att kan man inte argumentera i sak så får man hålla det i person då. Det blir så. Ja, precis. Det blir då får man gå på budbäran helt enkelt. Då får man kalla dem för konspirationsteoretiker. Det kanske, ja men visst. Och det kanske inte är något samband som... Jag menar, det går inte ihop bak till 1600-talet i Sverige. Det här inte. Det fanns ingen liksom... Nej. Stockholms byråkrati som Axel Oxenstierna införde. Och, nej, nej, det finns inget sånt där och... Ja, det såldes inte kanoner till Gud och hela världen. Nej. Och om det gjorde det ändå, så var det ändå ingen konspiration. Nej, nej. Nej. Det var ingen planering för att de skulle tjäna någonting. Nej. Nej, faktiskt inte. Och det får man ju komma ihåg. Ja, det är väldigt viktigt att komma ihåg detta. Det är nästan lika viktigt som att komma ihåg. En expert har sagt något. Då gäller det alltså. Då är det. Han är ju expert. Ja, precis. Ja. Det är ju liksom lite grejen här. Och, ja, vad ska vi säga? När, ja... G7-markering accepterar inte Rysslands annektering. Ja, vad är själva poängen i det här egentligen? Ska man förklara då att G7 är en rätt värdelös sammanslutning som faktiskt egentligen inte betyder så mycket i realekonomiska termer? Mm. Det är väl trots allt så att... Det är naturligtvis en observation man kan ta detta. Så är det. Ja. Men sen har vi det här också med liksom att ja, vill du ha folk uppmärksamhet så med flagga upp för en stor militär konflikt liksom, då har du folks uppmärksamhet. Det är helt garanterat. Ja. Och det verkar väl som att man har för avsikt att exponera en hel del av det här historiskt. Det finns ju en del exponera faktiskt. Ja, men det kan man ju säga sådär. Ja. Mm. För det är väl så att antingen har väl vi fått den bästa beskrivningen av verkligheten oss till livs. Eller så har vi fått något som inte är den bästa beskrivningen. Nej, men alltså kanske är liksom, lite mer svävande. Mm. Mer lättsinnigt hållen kanske. Lite mer fluffig sådär. Ja, ja. Saknar vitala delar. Ja. Ja, vad ska vi säga egentligen? Det är väl när herr underlivsporslin kallar då den ryska ledaren Vladimir Putin för mördare. Då vet vi i alla fall att antingen är han helt tappad nu. Ja. Eller så... Är han helt stacklad? Ja, vilket det nu kan vara. Och när det gäller hans son Hunter Biden och hans famösa, eller infamösa dator så ja, den var ju bra läglig alltså. Ja, det var den ju. Sen är det, alltså, igår kom ju Aftonbladet då och gjorde en artikel om det där. Som väl inte var, som inte påstod att det var konspirationer då. Men idag kom SVT med en artikel som visst påstod att nej, men det var någon konspirationer då liksom. Ja, det är lite på... Det är lite... Lite kontrakurs där kan man säga. Ja, ja. De är inte helt överens. Nej, inte hela tiden. Nej. Jaha, men det ska trappas upp, det är uppenbart. Så är det. Det ska bli en konflikt. Eller det ska inte bli någon konflikt, men det ska... Folk ska bli... på tå och hålla andan och nej, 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 nåd. Ja, och ja, naturligtvis
Moderaterna har väl stackel på, kan man tänka sig, och tycker man ska avlyssna även om det inte finns brottsmisstankar. Det här med att de här avlyssningsäventyren skulle kunna missbrukas på något vis. Skulle de det? Ja, inte i Sverige, men på andra platser. Ja, på ja visst, det är klart. Andra har inte samma... Alltså, så fin moral. Nej, men precis. Nej, så är det. Nej, men vad ska man... Det är väl alltid lite gulligt när den politiska kulissen försöker lobba för någonting som de redan har gjort i evigheten. Liksom ändå och försöker göra det lagligt nu då helt plötsligt. Det... Ja. Ja, ser man inte igenom det så... Du vet inte riktigt så vad ska säga. Ser man inte det och jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Så fan. Nej, men som det här... Det inlägget sa, eller den här kommentaren sa, liksom, att man får ju känslan då att det var någon som hade... Det var alltså någon som hade en bekant då som kanske inte var så där jätteöppensinnad då, som hade uttryckt då att det ser ut som hela världen mobbar oss nu, till och med Danmark och Norge, men vi ska ju hålla ihop. Mm. Ja, men möjligen kan det ju vara så här att det här, vad vi ska kalla det för, lillebrorskomplexet kan ju faktiskt ha ett ganska så här välbefogat fäste, alltså det är klart. Mm. Om man är konspiratoriskt lagd och tänker då att till exempel Investor skulle kunna utöva ett visst inflytande i Norge. Mm. Och kanske lite grann i Finland och så. Något i Danmark. Ja, lite kanske i Danmark. Ja, lite grann bara. Mm. Sådär. Ja. Ja, då är det ju som det är faktiskt. Och man hävdar ju då att det här var inte särskilt olagligt med avseende på den här avlyssningen och den här kriminella nätverket då som hade ägt rum, och servern hade naturligtvis stått någon annanstans. Och det är ju själva finessen med hela den här Five Eyes-varianterna. Alltså man avlyssnar inte den egna befolkningen på det sättet. Nej, för det är ju olagligt. Det är olagligt ju. Ofta, så man säger att det är polarna och gör det istället. Ja, inom ramen för det, då är det ju inte. Ja, och det är risken för att underrättelsetjänsterna skulle anmäla varann, eller att kontraspionaget skulle rycka ut där och tala, oj, nu är de andra i Five Eyes här inne och snokar. För det första så ska de in i Erikssons växlar och snoka. Så, ja. Mm. Det finns nog lättare saker att ta sig in i än dem. Ja, det verkar vara en gemensam uppfattning bland många länder. Ja, så är det. Sådär. Mm. Och ja, vad ska vi säga? Det börjar ju bli ganska uppenbart, helt enkelt. Och ja, vi tar den här stollen från Handels då. Ja, Kjell A. Nordström alltså. Och hur han lät då 2017. Mm. Så var det fortfarande en idé om att storstäder var någonting. Och man körde väl liksom på någonstans. Men ja, det var väl sista... Måste ju varit jävligt det sista. Det måste vara sista rycket. Nej. För att landsbygden är snart en skräpyta. Man kan ju säga så här, om man vill vara lite krass, att Axel Oxenstierna, han uppfattar inte Norrland som en skräpyta. Han uppfattar det som en juvel av någon anledning. Möjligtvis, jag kan tänka mig, jag kan inte veta att det var så, men jag kan tänka mig att han såg befolkningen som något skräp som behövde fixas till. Ja, i alla fall så att de inte låg i vägen. Mm-hmm. Men så kan vi tänka. Behövde rensas lite. Ja. Och det har alltså gått en bit nu i, om man ska kalla det här då, folkbildningsprojektet sen Kjell A. Nordström, utan att bli totalt dumförklarad, kunde stå och säga en sån sak. Idag är det ju liksom... Idag är det inte bara vi som dumförklarar han om han säger något sånt här dumt. Nej. Så och liksom... Ja, men klipp ledningar och vägar till södra Sverige från Norrland. Exakt. Så får vi väl se hur käftigt det blir liksom. Inga kymmer. Nej, det är ju vad det är helt enkelt. De kan ju förbehålla sina icke-skräpytor, så kan vi vara här på skräpytan då. Så ja, sådär. Ja. Alla kan bo i städer och dela digitala krediter med varandra. Ja, liksom. Exakt. Och ja, du vet det här med preparaterna. Det är ju bara obehagligt. Det är ju faktiskt då, det är ju faktiskt så här att man kan slå upp det hur lätt som helst, de här grejerna. Och titta, ja, det finns till och med wikisidor om det här, alltså om man har under 1900-talet systematiskt testat, utfört experiment med sina preparat på såväl vuxna som barn i Afrika.
Det är läkemedelsindustrin, vad ska man säga liksom. Men, alltså, vi skulle inte ens börja snacka om Bill Gates och vaccin i Afrika liksom. Nej. Det är så jävla bedrövligt så det liknar fan ingenting alltså. Ja, det är det. Det är riktigt, riktigt illa. Och ja, vad ska vi säga då? Det här med att i USA så exponerar man ju det här väldigt tydligt då med att det är helt motsägelsefullt när man säger så här att man har till exempel det här vad heter det? Major Baseball League tror jag. Ja. Och basket. Ja, medbestämmande lagen kanske man tänkte först när man var svensk. Då, men det var inte så. Ja, nej, men det är också en sån här komisk grej. Ja. Man gjorde en lag. Mm. Vi fick vara med och bestämma. Liksom. Skitschysst. Ja. Hur var det innan den lagen då? Ja. Det är så. Det var för vårt bästa. Det är alltid vårt bästa. Det har alltid varit. Ja. Redan sedan Axels föregångares lagar. Ja, precis. Ja. Det har aldrig någonsin varit något annat. Och hur som helst då är det ju väldigt, väldigt dramatiskt i USA nu. För nu ska man inte ha då några så här baseball-evenemang i Georgia. För de håller på att ändra vallagarna där. Folk ska behöva faktiskt identifiera sig när de röstar. Mm. Och det är synnerligen rasistiskt. Ja, alltså man vet inte vad man... Ja, och alla stora företag, Coca-Cola och Delta Airlines och sådana här, de ser allvarligt på det här helt enkelt. Ja, men de stödjer ju det här då liksom, att det ska inte vara några idioter, det är bara rösta liksom. Mm. Men däremot när de har sin egen årsstämma då jävla krävs det ID med foton och grejer. Mm. Det är bara tumma och trycken kvar snart. Ja. Så, ja, de flesta ser ju att det här håller ju liksom inte streck då. De gör det ena. Det gör till och med Coca-Cola faktiskt. Och ändå gör någon sån. Ja, precis. Det får nog faktiskt säga också. Ja. Och för övrigt så anser vi att Coca-Cola bör förstöras då. Ja, absolut. Mm. Rätt då. Ja, det är ju ganska viktigt. Det är viktigare än Cartagos förstörelse faktiskt. Jaha. Och Hunter Biden säger att den här, den kan vara hans alltså, ja. Men ryska underrättelsetjänster kan ha varit i och micklat i det här också. Ja, alltså det går ju inte att utesluta. Men... Nej. Fine. Ja, visst. Så är det. Men, det är ju lite så kanske. Ja, man kan väl säga att det räcker med ett ord. Helt seriöst. Ja. Och sen fick faktiskt Göteborgs stad fel då i det här med att man ansåg att en muslimsk kvinna inte fick delta i panelsamtal då åberopande då att hon kunde tillhöra IS och sådär. Då är det ju här värdegrundsfrågan som kommer in och det där är ju liksom... Det är ett gungfly. Det är ett gungfly, ja, precis. Den här värdegrund, den är individuell, punkt, slut. Det finns ingen allmän värdegrund. Nej. Det bara är så. Nej. Värde är individ, värde är känslobaserat, känslor är enskild upplevelse. Oh. Värderingar är enskilt, det är subjektiva. Sen kan vi säkert komma överens om värdegrunder som alla tycker det är en annan sak, men de blir aldrig liksom exakt de lika. Är aldrig kollektiva. Nej, det kan de inte. De kan vara allmänna men inte kollektiva, det man är så. Visst. Jaha, det går ju lite smått för så att säga det etablissemanget nu mera skulle man väl kunna säga, och som vanligt då så upptäcker man massa saker i historiska saker, och det är ju ett problem naturligtvis. När informationen om det här börjar röra sig, då innebär det att historieskrivningen som har varit tidigare kanske... Kan behöva revideras lite. Ja, det kan vara bra. Så grej. Skulle det faktiskt kunna vara. Mm. Man kan väl också säga att den måste alltid, om det kommer nya uppgifter så måste du ställa dem mot de gamla och se. Ja. Det måste ju alltid, alltså det tar ju aldrig slut, det är en evigt pågående process. Ja, det kan man ju tycka i alla fall. Ja, det borde vara så. Ja, fast nu är det ju inte riktigt så kanske. Nej. I alla lägen. Och det är ju bra om folk blir uppmärksammade på helt enkelt. Det går ju inte liksom att ha ett statiskt läge i det här. Det måste ju liksom röra sig hela tiden. Nej. Och ju mer man rotar och gräver i det här, desto värre blir det ju faktiskt. Mm. Av någon anledning. Och man kan ju säga så här att det är ju mera sällan som historien har uttryckts till nackdel för vinnaren. Den som författar den. Det har inte hänt så där jättemånga gånger. Nej, man kan väl säga så här att det är ju inte ett
under av självrannsakan. Eller det kanske man kan säga nästan att det är ett under. Men ja, i någon negativ märkelse då i alla fall. Mm. Ja, och det kommer ju att rulla på mycket, mycket, mycket. Men det är också någonting jag alltid funnit helt bisarrt, just det med vinnare och grejer, krigslag. Ja. Jag menar, är det krig så finns det... Krig betyder att det inte finns några lagar. Ja. Om det nu finns krigslagar, varför inte bara skriva då, men vi krigar inte på helgerna. Om klockan 4 ska vi ha kaffe på. Ja, men sådär. Ja. Liksom, kom igen, för fan. Ja, det är lite sådär. Det är lite löjligt nästan, faktiskt. Det. Jaha, och Nederländerna har väl en hel del kopplingar till Sverige historiskt. Det är inte skitsvårt att hitta när man tittar. Nej, faktiskt. Nej, det är det ju inte. De har känt varandra länge. Mm, kan man säga. Ja. Till den saken hör att det fanns, eller finns en bank som heter Hollandse Koopman Bank. Den har hållit på med en massa saker och där finns den stora ägare och det är den gamla vanliga. Mm. Och det ägandet finns i stiftelser och går inte att se. På vanligt sätt alltså, vanligtvis. Det är därför man har de här stiftelserna, för de är insynsskyddade. Och ett av skälen till att det var just, om det var nederländer eller holländer då, som gjorde den här historien, eller skrev den här boken då, Affärer till varje pris, The Art of Cloaking. Och det är faktiskt så att det där är märkligt om man ser till hur det här har utspela sig över historien och de förhandlingarna som var i Washington där, Safe Haven-förhandlingarna. Och de höll ju på en bra stund ända fram till 55 de här. Och började ju då, ja, i praktiken kan man väl säga att det började ju innan krigsutbrottet. Det här är ju liksom en jättesoppa, och det som är lite märkligt med de här förhandlingarna om man läser igenom dem, det är ju det att allting handlar om en enda familj, vad de har gjort. Men de kläs snabbt på liksom ett land istället. Allt det här som dåliga som har gjorts då, det har stulits guld och det har hållit på och grejats. Ja, sålts kulor. Ja, och så vidare. Mm, och inte bara det, använt slavarbetskraft. Nej, och dessutom var man huvudägare då i moderbolaget i IG-fall också. Så det där är ju liksom rena skämtet. Ja. Och den enda, så att säga. Men hur som helst, när det gäller det här guldet och det här som har varit då, och det är ju faktiskt uttryckt på så vis att det går inte att misstolka, och det går inte att göra trovärdigt att det här har ju skett med ett uppsåt, såklart. Det är ju så. Att Dag Hammarskjöld vill göra gällande då som riksbankschef att vi har varit lurade. Ja, det är ju en sak. Men det är ju inte samma sak som att Sverige skulle ha tagit på sig ansvaret för det här skiten. Det skulle de aldrig ha gjort. Men å andra sidan, så som vi diskuterade igår, det är ju det att frågan är ju egentligen varför det gick som det gick. Och det är ju ett dystert svar på det, ska man ha klart för sig. Alltså, varför sa inte de allierade till den svenska regeringen och riksdagen att vi måste ha garantier på att det här aldrig upprepar sig? Ni får fan rensa upp. Rensa upp ert jävla träsk alltså. Men det gjorde de inte. Nej. Uppenbarligen inte. Det fanns en anledning till det då. Ja. Jag menar, 10 års förhandlingar där, och det handlade om Wallenberg. Men Wallenberg var aldrig, var regeringen som var där. Ja. Förhandlade. För Wallenberg då alltså, uppenbarligen. Och Wallenberg satt med frysta tillgångar. Ja. Och SCB. Och det är ju otroligt märkligt alltså. Ja. Hur det här bara... Men tyvärr så säger det lite grann om hur... Läget var. Ja. Man kan väl bara konstatera att det måste ju helt enkelt bero på att de hade tummen i så många ögon. Ja. I alla fall på nyckelpersoner. Så ja, det gick klart. Inte. Det gick inte. Nej, det gick inte att ta det. Nej, och ja. Sen blev det ju inte så där väldigt mycket bättre av bröderna Dahl då och deras förehavanden för amerikansk inrikes- och utrikespolitik. Nej. Och de var ju bekanta då redan sedan 20-talet med familjen Wallenberg, så det var ju inte mycket att be för på det viset. Och det är lite udda med Kennedy där då, kan man tycka, för han måste ju uppenbarligen, han måste ju ha känt till alltså deras karriärer och... Ja. Där, liksom.
Det måste han ha gjort. Men vidden av djupet, eller djupet på vidden, det tror jag inte var sådär allt genom glasklart. Och sen har det ju inte blivit bättre naturligtvis med telekominfrastrukturen. Nej, det sket ju sig verkligen. Eller, ja. Inte för Valdemar då, men det gör det nu då. Men det fick de ju verkligen kopplat greppet liksom. Ja, det var ju bara så då. Det är... Ja, var det kalla kriget oplanerat? Ja, det kan man ju tro. Kan man ju tro om man vill, ja. Precis. Det blir allt svårare att tro det ju mer man vet om det. Mm. Så kan man väl säga. Mm, så kan man säga. Ja. Verkligen. Det är... Ja, fantastiskt hur det här har gått klart. Ja. Det har vilket de... Vilket jävla projekt. Alltså. Ja, herregud alltså. Ja. Och då har man samtidigt kört då i Kina och överallt. Mm. Så här, och... Länge. Ja, som alla förstår nu som följer det här, det är någonting som sitter i botten på det här, eller som Sidney Powell sa på den senaste intervjun med här Dinesh Sousa där, att det här var så oändligt mycket större än vad vi trodde och hade förstått. Mm. Och det kan man ju förstå, att som amerikan har man sannolikt en uppfattning om att det är liksom en rätt framträdande nation på så vis. Och då, klart, det tar ju emot något fruktansvärt liksom att upptäcka. Ja. Just. Det är samma jävla skit. Ja, ja. Var man än tittar. Ja, men alltså många jänkar, alltså världens finaste nation, starkaste supermakten. Ja. Ja. Men kommer då på helt plötsligt att helvete, det har haft en liten svans som har viftat på sig hela tiden. Ja, ja, visst. Det... Nej, det där är ju lite tungt alltså. Och ja, det är ju lite märkligt då kan man tycka att man bojkottar då, ja, Georgia då. Håller på så, men ja, de här folkmorden i Kina och sådana grejer struntar man i, det går bra, det tar man pengar ifrån, och det känner ju vi igen alltså, rätt så väl. Tucker Carlson belyser det väldigt förtjänstfullt alltså, han är ju värd att lyssna på, han är bra. Jaha, det var så att de inlagda väger tydligen lite för mycket, 11 kilo mer än andra patienter. Det är ju speciellt. Det är det faktiskt. Man skulle kunna säga att det verkar vara en gemensam nämnare. Det är klart. Ja. Så... Ja. Liksom, ja. Ja. Men jag vill säga, är du tjock, se till att inte få covid. Ja, men lite så. Ja. Liksom, ja. Ja, men på vilket sätt övervikten är farlig eller hur stort problemet är, det vet man inte. Ja. Säger man då från myndighetens sida. Och myndigheten är ju lite speciellt pressad nu, ska man säga. Det finns ju några påhittiga som har ringt och in och spelat in de här grejerna. Och, ringer till myndigheter och ställer frågor på artigt och trevligt och får de svar de får, och sen nu bara postar. Ja. Och det är ju naturligtvis inga sådana här imponerande briljanter som är. Nej. Och jag förmodar många av dem som har ringet till dem sitter, men de gör ju bara sitt jobb. Ja, men den har vi ju aldrig hört förut. Det har ju alltid gått bra. Ja, men med människor som bara gör som de har blivit insagda och fan inte tänker en millimeter själva. Det... Ja, nej, det där verkar jätte... Ja, det där får vi lägga in. Så är det faktiskt. Ja, och sen börjar bullra i Ukraina. Naturligtvis Ukraina och Krim och... Ja, det måste ju stå på lite där då. Ja, det är en förskräckande eskalering. Ja. Ja. Jo, men det måste nog till här nu så. Ja. Annars... Och det är väl skrämmande om du inte kan till det. Alltså jag är ingen expert på militära grejer sådär, men jag känner folk som kan mer än vad jag kan om det. Och det har förstår. Det är samma det när du förstår lite mer om militär. Så förstår man också att nej, men det blir ingen krig det. Speciellt inte i kontexten av allt annat som händer. Nej. Det där är ren jävla opinionsbildning för folk uppmärksamhet och för att visa att det här får vi göra något åt. Ja, vi uttryckte så här. Ja, vi kan inte helt släppa det här med vad som tillkommer Sverige och dess djupa stat. Och det kommer utgå från Ukraina till betydande delar. Och det är ju naturligtvis Sveriges kopplingar till... Ja. Alltså det här gamla Sovjetunionen-projektet och de här grejerna, det är ju enorma grejer här naturligtvis. Och vi kan inte utesluta, en EU-diplomat som säger så här, vi kan inte utesluta att Bidens presidentskap är en del av den ryska kalkylen. Att det är dags för Moskva att visa lite muskler. Ja, men det kan man väl ge rätt på egentligen då. Ja, och vi tror här också att
att Robert O'Brien inte bara svamlar när han talar om Tjernobyl och Netflix i samband med Wuhan. Han visste precis vad han visste, helt enkelt. Lika lite som vi tror att han svamlar när han uttrycker sig om det svenska rättssystemet sommaren innan justitiedepartementet tog kontroll över Ericsson. Mm. Det hänger liksom ihop det här. Det är inte frågan om det. Han är ju här på sommaren och sen i november där, så tar de det. Och det visste nog Robert att det var tänkt att han skulle göra. Ja, det var nog så, ja. Precis. Det var nog så faktiskt. Det är ju så. Och ja, det är väl lite speciellt. Militär uppbyggnad i Kaliningrad ökar hotet mot Sverige. Märklig artikel, verkligen. Det här måste jag säga. Det är en lång rackare också, och ja, vad ska man säga? De här räckvidderna på de här bärarna då, alltså själva bäraren, det som bär den laddning eller det vapen som ska fram då. Det är så själva raketen då, kan vi kalla det för, eller missilen. Den här är ju liksom beroende på hur långt den här flyger och hur effektivt den flyger då, för att inte kunna bli motverkad. Och då kan man ju säga så här, nu börjar man ju då erkänna då att de här Iskander historierna som är då, de räcker ju in här då, och kaliber räcker långt över hela landet då, men då är det ju märkligt i den här artikeln här, för Svenska Dagbladet har alltså missat då att ta upp då den här detaljen, att det finns ju olika versioner på de här, naturligtvis, de blir bättre och bättre. Och ja, när det gäller militära prestanda, då säger man ju liksom inte överkant alltså. Om man än säger någonting då. Vi kommer att ihåg hur det var med dem som ryssarna sköt iväg från Svarta Hovet. Ja, det var 30 på dem då, sa man, och så sköt de 150. Ja, det var en viss skillnad. Ja, och nu uppger man då med den här nya då, R500, kallas den på ryska då, i Skander, där den har man då uppgraderat. De har man då på de här bilderna som svenskan håller sig med. Det är ju bra mycket kortare, men helt plötsligt är det här liksom, det är 200 plus liksom. Helt plötsligt. Så, och det väljer man inte att tala om då. Fast det står på Wikipedia till och med. Det är ju, ja, det är väldigt speciellt alltså, får vi säga. Det här måste ju Svenska Dagbladet faktiskt vara medvetna om. Det tycker man ju. Det är svårt att tro att de inte är det. Det är jättesvårt att tro att de inte är det. Ja, det känns de så. De måste också ha tillgång till Wikipedia. Ja, någon på redaktionen där får vara ute på nätet och surfa i alla fall. Så tror jag. Och det är kanske mest bästa, eller bästaste. Det är faktiskt så här att svenskan börjar sin artikel här på väldigt förtjänstfullt sätt. Alltså. Ja. Daniel Olsson, han är ställföreträdande chef för den militära säkerhetsunderrättelsetjänsten MUST. Han ringer upp. Är det från ett dolt nummer? Åh fan. Ja. Har han hemligt nummer? Ja, vem kunde tro? Ja. Nej, jag vet. Nej. Ja, det var väl så där. Ja, det, alltså det skrivs en del jävligt konstiga meningar och grejer i svensk media idag alltså. Sprängda mitt i artiklar och grejer som kommer något som man bara, va? Ja. Och det blir ju lite märkligt då när italiensk stjärnmålvakt blir avstängd för hädelse. Ja, över till sporten här. Ja, precis. Fotboll. Ja. Dagen, en tidning på kristen grund. Ja, vad ska man säga? Nej. Det börjar bli lite... Vem känner sig kränkt och varför? Ja, jag visst. Vem ska bestämma när någon känner sig kränkt? Exakt så. Ja, men det är kanske för svårt för många fortfarande. Jaha, och Tyskland, det är blodproppar efter AstraZeneca-vaccinet. Det går bara bra för Investor. Hela tiden. Och det var mest kvinnor då, så nu var det lite genusanknytning där. Det var farligare för kvinnor också i Tyskland. Ja. Så, och sen var det där med övervikten också. Ja visst alltså. Det är mycket nu. Ja. Och sen blir det jättekonstigt. Tusentals lediga vaccintider i Stockholm. Folk verkar inte vilja ta vaccin. Nej. Va? Och det där är ju udda, för jag kommer inte ihåg om det var i veckan som gick eller om det var veckan innan, men då kom någon artikel om att det var 94% av Sveriges befolkning som liksom längtade ihjäl sig efter vaccin nästan. Ja, äntligen vaccinfest. Äntligen, ja. Men det är som det är.
Det är verkligen som det är faktiskt. Ja, så vart det en liten läcka där också. Facebook-läckan där. Ja, fast det kan ju varit så att någon visste att han måste ha de här plattformarna för länge, länge sedan då. Sen så skaffades det olika förklaringsmodeller till varför det här måste uppkomma och så vidare. Sen, ja, det har nog krattats manerst där, så tror jag. Kan man också. Det kan man nog säga. Mm. Faktiskt. Faktiskt så är det lite i backspegeln, så ter det väl som att hela Donald Trumps presidentperiod var manerskrattning. Ja, men, i mångt och mycket. Ja, men för så, det som nu kommer, vi upplever här nu, va? Ja, men det är ju lite större än vad man... Ja, för jag menar nu trillar ju det mesta och så här, och Donald Trump får inte skulden. Jo, nej. Men så. Jag menar, det här går ju bak då och... Och det kan man väl säga, det är ju lite anmärkningsvärt det här med att även svenska myndigheter nu belyser sig kopplingarna mellan USA och Sverige till exempel. Ja, svenska ambassaden där. Amen. Alltså det där är speciellt alltså. Det är det. Det får man nog säga. Det var nog inget de kom på helt själva, att nu lägger vi upp det här dokumentet. Nej. Det var nog någon som tipsade dem, om man säger så. Ja, men så kan man ju säga faktiskt. Och förklarade fördelarna med att göra det faktiskt. Genom att förklara vad som skulle hända om de inte gjorde det, typ. Ja, whatever. Mm. Och ja, naturligtvis så går ju inte sånt där att tala om på förhand. Så där, det blir lite tokigt då. Och man kan väl säga så här att vi blev ju av, vi var ju tre som blev av med profiler då samtidigt. Och på säkerhetsskäl då, så där, det var ju rätt mycket... legitimationer och så som man fick visa för säkerhets skull och så här då. Och sen så kunde man göra en ny profil på en gång där. Om man bara visade. Trots att man var för evigt bannad. Ja, ja, visst. Den då? Ja, det var lite speciellt, men den nya profilen gick ju så mycket bättre. Direkt märktes ju en väldig ändring i flöde och kommentar. Och liksom, visst. Det var inte det sämsta som har hänt. Nej, det var det inte. Det var faktiskt rätt bra. Jaha, och sen kommer man fram till den här Alice, ja. Det är ju lite latcho faktiskt. Och Alice och tunnlar. Och till och från slår vi ett slag för det här med Erik Linklater, alltså kopplingen senare, Linklater. Och det är en sagbok, handlar det mest om då, Blåser på månen, och där är det väldigt roligt. Och grävs det tunnlar på slutet där de räddar de här små flickorna och pappan då som sitter fängslade hos den grymme diktatorn då. Och sen i tongångarna, alltså den som klarar av att göra lite associationer kommer ju se att det är ju fantastiskt här. Alltså, vilken saga det där är. Och det är ju trevligt, och det är många av er tittare som har sett den här, eller läst den där. Och ja, det är tänkvärt, helt enkelt. Det här imperiet är vad det är, helt klart, numera. Och det är alldeles för många som vet om det. Det kommer inte hålla ihop. Nej. Och ja, vad ska vi säga? Det här är ju någonting gammalt. Och som vi sa, det här med Kennedy är ju speciellt. Och Kubakrisen fyllde ju, även som det blev, ett rätt så bra opinion, eller bra, ett värdelöst opinionsbildningssyfte. Det stärkte ju kulissen av det här existerande kalla kriget. Så det är... folk blir inte mindre rädda för kärnvapen efter Kubakrisen. Så nej. Det är helt garanterat. Mm. Det är helt säkert så. Och militärindustriella komplexet, det gnuggade händerna och det klirrade lystet i kassalådorna. Ja, då visslades det på Arsenalsgatan 8 till motsats till idag. Ja, kan man säga. Men då var de inte helt missnöjda. Nej. Det är helt garanterat. Ja, och YouTube, de har börjat ta bort de här tummarna nu då från... Ja, det var de som går neråt. Ja, just det. Ja. Från Vita husets sida. Jajamän. 2,5 miljoner då har de tagit bort. Ja, och, det verkar ju lite lömskt. Ja. Det är nästan som det är lite opinionsbildningsteater i det också. Ja, alltså det är ju fula. Inte skulle väl de göra det? Man å andra sidan vet man att efter november 19 där så vet man ju ändå vem som höll i... ledningarna, så det var väl inte så att de kunde vara hur uppköftiga som helst kanske. Nej.
Det är ju så. Men där handlar det som sagt om folkbildningen och få folk med på tåget. Det här kommer inte ändra sig först tillräckligt många förstår tillräckligt mycket. Nej, och det kommer bara de kommer att, kräva, att bli sämre till dess att fler börjar förstå bättre. Så är det också. Ja. Och är det så att det behövs riktigt dåligt så kommer det att behövas riktigt dåligt. Det kommer att bli som det behövs för att det ska bli bra. Ja. Det är så. Ja, i USA så börjar det komma upp på nyhetskanalerna om det här med barnhandeln, child trafficking. Södra gränsen i USA är väl, om man skulle kunna säga rätt, infekterad av den här typen av hantering. Korrumperad och allt. Jag läste bara, vad var det, första månaden efter Biden till, det var 9000 barn. Mm. Som de tog då i förvar liksom i gränsen liksom. Det, ja, jag vet inte vad jag ska säga. Så, ja, nej, det där är ju någonting som kommer upp. Ska vi ta upp det här med den här båten också då? Ja, Evergiven, Evergiven. Och barnhandeln där, det är ju som sagt, det är ju svårt att förhålla sig till på det viset alltså. Ja. Och ja, är det så så kommer det komma fram, det är ju alldeles säkert. Och vi ska väl inte så här förkasta den möjligheten absolut, men ja, det verkar vara någonting i görningen i de här sammanhangen i alla fall. Och att lasten som sådant har tilldragit sig intresse, det är i alla fall helt säkert det, på något sätt. Jajamän, så är det ju. Även de officiella förklaringen till lastintresset var för att lätta på botten. Men vi sa ju det från början då här på ett mys, eller jag sa det då, att det, vi får hoppas då att inte de här containrarna innehåller en massa barn och såna här grejer. När det här är en inträffade då, och ja, vi får väl se vad det mynnar ut. För det är precis som du sa, är det på det viset så är det helt garanterat att det kommer att komma. Det kommer att visas, det är inget snack. Ja. Men det måste också ta oss i en viss ordning. Att... Mm. Ja, och för att göra det här ännu lite dummare då, för gällande Georgia då, så har då, som vi sa tidigare, så Coca-Cola då bojkottar det här. För det här är ju liksom, ja, det är Genghis Khan-fasoner helt enkelt, som de håller på med. Riktig rasism och alltså, såna grejer. Ja. Men Coca-Colas årsstämma, däremot, då måste man legitimera sig för att komma in. Ja. Ja. Det är sånt där som man ska liksom inte behöva utveckla och korka att det där är. Om inte folk förstår det så kan jag nog inte förklara det för dem. Mm. Ja, det här med... Ja, under den viktorianska eran, alltså det är kolonialism då också i vanlig ordning som vi kommer tillbaka till. Och man gjorde ju en hel del experiment på folk med mat under de här perioderna, även på sin egen befolkning. Och, men det, så skulle de ju aldrig göra i Sverige. Nej. Det skulle Axel Oxenstierna aldrig komma på den idén. Nej. Faktiskt. Han, det här har hållit på en stund. Alltså livsmedelsindustrin har varit ett styrmedel. Ja, med egennyttan har alltid funnits. Ja, men det har väl alltid funnits bagare som kan tänka sig att dryga ut mjölet för att tjäna en extra krona. Ja, men så är det. Det handlar, till sist och syvende så hamnar du alltid hos individen. Jaha, och en gammal Obama-administrationsanställd blev lite tagen sådär för att ha tagit emot lite utlandslån sådär lite, apropå ingenting. Det var inte så lämpligt kanske. Det var inte helt lämpligt. Nej, och det här slår man upp nu. Det verkar som att det har på något vis lossnat någonting. Det är ju inte så att det här var nyss, utan det var ju liksom över 10 år sedan. Och någonstans så tycks det ha skett en förändring då, eftersom tar upp sådana här gamla saker nu. Det är ju lite speciellt får man säga. Och då kommer ju kanske frågan då, var då presidenten informerad eller var han inte informerad? Och var han informerad, underlät han då att agera på den informationen? Var visste och så vidare. Han och när visste han precis. Och vad gjorde han? Ja, men det har naturligtvis i sin tur då bäring på den utveckling som man befinner sig idag i amerikansk inrikespolitik och de utredningar som går parallellt nu hela tiden. Och det är ju en uppsjö med dels då countyn och delstater som gör en revision av valet då. Valet, ja. Ja, och dels då en hel del så att säga federala brottsutredningar då, eller
federala utredningar i vart fall, ja, även av fiskal natur då, som möjligen, eller inte bara möjligen, men som är rätt stor sannolikhet inbegriper samma individer. Då det gör ju liksom att, då kan man ju inte sälja ut hur mycket som helst på en gång, va? Utan det får ju liksom tas i steg, ja, just det. Ungefär som vanligt då. Det måste löpa parallellt i sekvenser. Och, ja, ja, men så ja. Det är väl lite så. Ja. Sen har det väl blivit lite skrynkligt då, ser det ut i Jordanien då. Ja. Sådär. Och ja, det är klart att... Ett land som familjen Bernadotte har varit att hälsa på. Ja, till exempel. Ja, de verkar väl befryntade med varandra. Då. Kontanta. Ja, det verkar de vara. Det kan ju vara. Ja, och som sagt, det här hela Mellanöstern-projektet som har varit då med... Man implementerade den här fundamentalistisk islam då på 20-talet där, och man städade upp det här, eller städ gjorde man inte alls, det lät man de boende på arabiska halvön göra själva, och sen tog man då och mutade och spelade dem mot varandra så där, så hade man kontroll på det här efter ett tag. Ja, för det fanns ju egennyttiga människor där ja, också. Faktiskt, ja. Redan då, ja, ja. Faktiskt redan då, och det kommer väl att få sin återverkan på de här kungarikerna med rätt så stor säkerhet. Det är nog faktiskt så. Ja. Och, men det är alltså samma kolonialväldes intressen i grund och botten. Och det är samma metodik eller samma modus operandi på det här hela tiden. Argentinas president har därför passande nog fått covid-19. Fantastiskt. Vi, vi luktar god parfym, jag måste säga. Vi luktar kvinnoparfym och önskar honom ett snabbt tillfrisknande. Ja, precis. Ja. Men så länge medan han är sjuk så är vicepresidenten Kristina Kirchner passande nog. Ja. Det har varit ju tur. Ja, det var... Eller otur för andra. Det, ja, det kan ju vara vilket som... Det är bara en fråga om perspektiv. Ja, alltså. Ja, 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 men det är ju lite oflyt faktiskt. Ja. Kan man säga. Det beror på vilken sida av staketet man står på. Helt ja, enkelt. Men så. Och ja, Donald Trump, han skriker ut att man måste bojkotta en massa företag som håller på med de här och spela mot de här vallagarna. Mm. Då. Och det där är lite speciellt alltså. Det är lite speciellt. Och det här kommer samtidigt då som det här, ja, vad ska vi säga, Arkegos. Historien där som hände i fredags, var det? Ja, eller var det torsdag? Ja, slutet på torsdag eller fredag. Lagom inför helgen. Och det här är ju fantastiskt alltså. Och som sagt, vi tror inte att Arkegos är då liksom det enda sådana företaget som finns. Det finns flera, och finns de här kan ju varit eller har varit finansierade då från någon som ville stoppa till likviditetsflödena i det finansiella systemet. Någon som ville liksom putta in en sjunkbomb i systemet. Ja, faktiskt. Ja. Har kärnvapenkaraktär nästan. Va? Ja. Och ja, det är roligt. Det finns några gemensamma nämnare. Det är några banker och det är Viacom och lite sådana här grejer som finns med i det där. Och ja, det är, vi har skrivit om det här då och det här med derivathandel är ju liksom, ja, det är inte särskilt komplicerat på det viset, men man, vad ska jag säga, man spelar på förmodade rörelser då, priser eller räntor eller sådär. Så ja, det är nog så att bankerna blev lite lurade när de gick med på att finansiera de här mäklarna. Och det här blev något mycket större än vad de hade tänkt, så dessutom så är det så att säga integrerat i varann, så det, frågan är ju vad som händer imorgon helt enkelt, om det här redan har så att säga fått sådana effekter att det blir riktigt dåligt, och med avseende på att man nu flaggar stort då i USA för att börshumöret går upp nu inför ledigheten sådär, så alltså det är. Och är det så alltså? Det är händelserika tider. Ja. Det är liksom... Vi får se. Ja, det är... Det var ju inte bara det här med Arkegon. Förra veckan började med att Ryssland säger till Kina att fan ska vi skita i dollarn och koppla ihop våra betalsystem. Så är det fan i väst liksom. Och sen kom det där. Ja.
Vi får se. Ja, men någon gång måste det komma det här med det ekonomiska systemet. Så är det bara. Ja. Så, ja, faktiskt. Vi får se. Ja. Det lär vi får göra. Vi lär inte missa det. Mm. Så är det. Det kommer att bli någonting i hästväg i alla fall. Det är helt säkert. Skuldmättaren är vad den är. Ja, det kommer bli något som folk aldrig upplevt förut. Nej, det är. Och han... det där är ju... Ron DeSantis där, ja. Mm. Han är minsann i luften, han. Ja. Hela tiden. Ja, och nu är det en stor damm där som kan brista också, sägs det. Radioaktivt vatten. Så fick vi lite radioaktivitet också. Ja. Ja, det är svårt att... Och det är en gammal historia. Han har funnits 50 år där. HRK Holdings är nuvarande ägare där. Och det är ju som det är i den delen. I högsta grad. Det är lite grann som det vore lugnet innan en storm, liksom sådär. På något vis. Man hör nästan hur... Ja. Och sen kryddas det här då med de här löjeväckande motsättningarna med... Då, ja. Det är som det är. Det är sport. Ja. Och, är det? Ja. Och det går ju naturligtvis jättebra för Hennes och Mauritz och de här då. Mm. Ja, i ljuset av det här så är det då väldigt bråttom att hämta containrarna i olika hamnar i USA. Det är köer och så. Det importeras in väldigt mycket och det säger ju i sin tur då att handelsunderskottet är väl så där då kanske. Mm. När man ska säga importen ökar. Mm. Och det här finansieras alltså genom de här stimulanscheckarna då. Och det är väl som det är, det gäller ju, så kan man inte hålla på i en evighet utan att systemet havererar på förtroende. Det går ju inte. Och vad ska vi säga, det kommer att fortsätta det här tills det händer någonting. Och vi får väl hoppas att det som sker är under kontroll då, så att säga. Vi tror faktiskt att det är det, men ja, men det är liksom svårt att tänka sig att om det nu motverkas det här på global skala, att de skulle baxa att ända hit och liksom missa det. Men vi får se, som sagt, va? Det får vi se. Mm. Du, den här polska prästen då? I Kanada? Ja, det var gårdagens idol faktiskt. Han var väldigt arg på poliserna. Och ja, men det... Då är de 6 snutar som är inne där och blir utskällda efter noter, alltså, och liksom utdrivnade från massierna. Alltså, det är ju inte spänstiga steg de går där framme. De känner sig nog inte som att de... Det nej, jag vet bra inte. Det, vi har rätt. Egentligen så kan man ju säga så här att... Ja, det är ju inte straffbart att kalla någon för nazist. Nej. Och det är inte straffbart att kalla någon för intelseförnekare. Nej. Och det är inte straffbart att kalla någon för antisemit. Mm. Och så vidare. Så det kan man ju glatt skrika till alla tjänstutövande. Ja. Det är ju som ingen. Ja. Det är ju inte fel. Ja. Sådär. Och så skulle vi inte göra i Sverige. Nej. Och annat som vi inte skulle göra i Sverige, det är som man har gjort i USA. Det som Federal Reserve har gjort. Mm. Det finns en tidvattenvåg av nödställda husägare som kommer att behöva hjälp med sina hypotekslångivare de närmsta månaderna, säger en Fed-gubbe då, Dave Rayo. Och han säger så här också: det finns ingen tid att slösa bort och ingen ursäkt för passivitet. Ingen bör bli förvånad över vad som händer. Och ja, det är ju som ni förstår när ni hör det här, det har ju bäring på det vi tog innan här precis. Och de här med ekonomin, och det är ju liksom de här lastcontainrarna, och sen har vi de här derivathistorierna inom den finansiella sektorn och så vidare. Det här är ju liksom grejer som hänger ihop alltså. Ja. Och det är ju liksom rätt viktigt, och det är ju därför vi har bytt lite, så att säga, format på uppdateringarna nu. Utan nu sitter de i någon slags mönsterkedja sådär, så de greppar i varandra hela tiden. Så. Och det är något som inte trollen uppskattar det minsta. Det är liksom bara så. För när ni ser det, då är ju liksom trollvärlden under, ska vi säga, kraftig bearbetning. Ja.
Så är det. Ja, det går så där alltså för dem. Mm. Ja. Men, ni är jättebra. Några som inte är så bra, det är nya problem för Hennes & Mauritz. Ja. Och nu uppmanar man till bojkott i Vietnam då, för bojkotta Hennes & Mauritz. Det går inte så bra där borta för nej, dem. Nej, det men de, ja, precis alltså, det är riktigt ja, det är epidemiskt nästan va. Ja, det kan man faktiskt säga. Det gäller att ta med de här kopplingarna in i Investor ja, på det sättet ja, så ja, verkar det smittsamt alltså. Det verkar gå lite faktiskt trögt. Ja. Och möjligen är det så att det man inte gjorde då i Washington med sig favorförhandlingarna, det gör man nu. Vi hoppas på det. Ja, ja, det tycks inte vara så mycket möjligt så att det är så mycket annat. Jag tror inte att barnhandeln eller så att säga där barnarbetet och så där, det kommer inte bli någon succé. Nej. Och det finns ju många saker de här inblandade människorna faktiskt har att stå för också. Så det är ju inte mer än så. Så. Och ja, det gäller ju de här, det här vanliga gänget då. Jo då. Ja, så det är inte usual suspects, ja. Ja, så är det. Och här har vi då Dagens Industri. Nu med polarisering är bra för demokratin. Jaha. Och ja, vi säger väl att härskeln och söndring är vad det är som metod för att styra och kontrollera människor. Men nu måste till och med det närma sig verkligheten som sanning. Det är ju inte det att de inte förstår att det är det verktyget man har använt då för att kunna verka utan att synas då. Men ja, så jättelångt har de inte kommit än i alla fall. Men de måste börja närma sig de här frågorna på ett mera verklighetstroget sätt. Ah. Och nu är det ju inte så att polarisering eller kampen i sig är någonting bra. Det är ju liksom inte strävan, ska ju vara samverkan. Och där så att säga den bästa lösningen för alla ska verka ledande. Men det är ju inte riktigt sådär jättebra om man vill ha ett konkurrenssamhälle när man ska konkurrera ut varandra. Det är ju så. Funkar det sådär då, ja. Ja. Och laptopen från helvetet avslöjar Bidens innersta hemligheter. Skriver då SVT, och man får nog se det där som en lite skadminimeringsvariant helt enkelt. Det tror jag nog. Men som sagt, ja, som jag sa innan det liksom. Ja. Att det, ja, nu skriver de tvärs emot varandra. Ja, det här, och ja, sen så går vi in på pappa Biden då. Ja. Som hänger ihop med sonen Biden genom att de är far och son. Ja, och ja, så de här kopplingarna. Vi misstänker att de känner varandra faktiskt. Precis, men nu när det gäller honom här nu så kan man säga att han kommer inte att kunna minska spänningarna med Ryssland, och han är inte någon bästa vän med Europa. Nej, det är han inte. Det säger tyskarna nu. Och för att göra det här lite mer illusoriskt då, så har Joe Biden på bilden här i den delningen. Ja, det är en vacker bild. Då har han en sån här munblöja hängande på örat. Ja. Och han ser ju inte, ja, han ser ju lite förvånad. Han ser inte sån här gurnärvålande ut heller, tycker jag. Nej. Han ser lite fjärran ut. Ja. Och som sagt, men det hänger bara, lite munskydd. Liksom, vad fan är det för jävla... Hade ni verkligen ingen annan bild? Nej. Det är väl frågan man ställer sig. Fanns det verkligen ingen annan bild på honom? Nej, det är konstigt faktiskt. Ja, ja, ja. Jaha, men för att visa då hur god och snäll han är då, Joe Biden då, sådär i alla sammanhang, så... För att visa vilket fint E han har i sitt namn. Ja, ja, precis. Exakt så. Så Biden-administrationen stoppar AstraZenecas produktion i Baltimore. Och det var väl ändå lite förargligt, va? Ja, det är ju en tråkig historia. Det är en trist historia. Ja, det, alltså. Absolut. Så är men det är alltså Joe Biden och Joe Biden innan, och så Joe Bidens son, och så är det sådär. Ja, jag retar trollen liksom. Trollmobbing kallas det för. Trollmobbing. Den enda mobbing som faktiskt är tillåten. Ja, visst. Ja. Precis. Och så fort han slutar trolla så slutar man. Ja. Och ja, honom hade vi ju benämnt då, den här aggressiva... Ja, det var ju han. Ja. Den polske prästen i Kanada. Och precis. Och ja, sen är det ju mycket då om det här med cancer och läkemedel, och det kom ju upp då naturligtvis. Ja. Och pH-värden och allt sånt här. Och
Ja, för de som håller på med idrott och sådär vet ju liksom att kostnaden är ju liksom rätt viktig då sådär. Och de som inte håller på med idrott, de borde också kunna räkna ut att kosten är rätt viktig faktiskt. Kan man ju tycka. Ja, ja. Ja. Mm. Men som sagt, om läkemedelsindustrin håller på sådär i 100 år och fifflat med maten för att tjäna pengar på det. För att skapa en marknad för sina egna produkter. Ja, då är det väl vad det är liksom. Ja. Ja, och det är kanske inte sådär jättebra för allmänheten då. Ja, vad ska man säga angående det här i USA när det gäller då valet då. Och vi är ju nästan i samband med Joe Biden då. Mm. Och vad ska man säga? Det finns teknisk bevisning nu. De har gått igenom apparater. Då är det ju ett problem då naturligtvis att man har stadfäst att det har försiggått den här typen av olagligheter och brott mot vallagarna. Oegentligheter. Ja, precis. Och nu är det ju bara en fråga om tid alltså. Och vi ska ju faktiskt förvalta den tiden så bra vi kan. Ja. Är ju tanken. Ja, all tid vi får till livs för man, att kunna... Ja, precis. Och man kan väl säga så här att... Å andra sidan nu alltså... Så... Då, inte de här som driver... De här som tycker det ska vara bra vallagar och såna grejer. Alltså allt det där, det blir ju lite fel om inte befolkningen samtidigt har utvecklats och förstått liksom att man blir lurad här alltså. Bedragna. Och det gruvligaste liksom. Ja, ja, ja. Så man kan också föreställa sig så här att det här, hur fort det här går, det beror verkligen på hur bra vi agerar i det här. Det är vad det är. Och det kan ju inte alls uteslutas att om man bedömer att det opinionsbildningsmässiga underlaget alltså är alldeles för dåligt, då får man fan skjuta upp det här själv alltså. I så fall. Det här kommer uppenbarligen att gå dit det ska eftersom det finns fastställd teknisk bevisning nu. Sen har inte det liksom processen i det. Det är ju liksom det är en annan sak. Alltså, nu finns den tekniska bevisningen ihop till styrkande alltså av den övriga bevisning som finns. Och då finns det absolut ingenting att prata om i det här. Nej, teknisk bevisning är ju vad det är. Nu gäller det bara att alltså, det finns ju massa, det finns inga bevis. Jo, de finns och de har funnits länge. De ska bara, nu ska de bara in i rättssystemet. Och sen är det färdigt. Teknisk bevisning och är vad det är. Det är ju så att om det här har funnits på ett ställe, då måste man ju säkerställa att det inte har funnits på fler ställen. Ja. Och sättet att säkerställa det på, det är ett enda, det är att titta efter. Det var det. Så det, ja, det blir vad det blir bara. Och ja, det blir naturligtvis mer ändå då. Med när i vaccinsvängen då, när en thailändsk munk får det här och tre andra blir skadade eller i behandling på sjukhus då. Ja, och den här bilden, man ser då en munk som får en spruta då, bakom där. AstraZeneca. Ja. Tänker jag så. Och det förbjöd Joe Biden tillverkningen av just innan här. Jaha, och experterna om... Ja. Nu i Sverige, nu är det experter. Då är det experter igen. SVT-experter om visst. Hunter och Bidens... dator, ja, precis. Och det problemet är ju naturligtvis om Hunter Biden har fått pengar och sen har levererat dem vidare till pappa. Liksom. Det är ju väl kanske ingen... Det var säkert ingen risk tidigare under Obama-administrationen att det skulle bli liksom något pådrag kring det, men nu är ju läget ett lite annorlunda och jag tror att den här utrensningen av skattemyndigheten och den utrensning som har varit överlag i underrättelsetjänsterna i alla fall inte kommer gynna Joe Biden i det här och så mycket kan man väl säga så här, det fanns ju en del indikationer i materialet på att Hunter Biden kanske inte var så där jävla nöjd med livet i stort va? Eller ens i smått. Ja. Och att the big man took all the money. Mm. Sådär. Och ja, och så vidare. Det är väl som det är, helt enkelt. Och det hörs ju faktiskt rätt många, eller rätt mycket röster i USA hur det egentligen kan komma sig att Joe Biden eller familjen Biden
med avseende på de lön de har haft, ja, faktiskt har levt ett liv som är lite svårt att förstå hur går det där ihop. Alltså. Ja, visst. Mm. Men sen, någonting som är lite intressant också med Hunters dator här, det var ju när det väl kom då, det är ju snart ett år sedan. Mm. Och ja, skrev man om det liksom, men det var ju bara konspirationsteori rätt upp. Ja. Men nu mindre ett år senare så skriver SVT om det, och de skriver att det är konspirationsteori också i en artikel. I en annan skriver de att det kanske inte alls det. De verkar vara lite, vad ska vi säga? Schizofrena, ambivalenta. Ja, just det. Ja, whatever. Jaha, det är, ja, vad ska man säga? Ja. När vi kommer till ambassaden i USA. USA, ja. Och de publicerar alltså ett dokument. Ja. Som är det första handelsavtalet, eller fördraget ska man väl säga, heter det då. Mm. Som USA skrev. Och det skrev de alltså med Sverige. Och Gustav den tredje. Ja, Gustav den tredje. Och sen 7 år senare eller något sånt efter. När skrev de? 83. Ja, 9 år senare då. Så då blir han mördad. Så dödsdör han, ja. Ja. Och akut blyförgiftning. Ja, sådär. Och sen tog någon annan över det här föredraget. Ja. Jag menar, Gustav III, han var ju, han motverkade bankirerna. Och det visste nog liksom, det var ju Franklin då som var i Paris där och var diplomat och grejer. Och det visste nog Franklin att de var nog överens. Det borde de ha varit, ja. Jajamän. Men sen som sagt var så gick det som det gick. Och någon annan tog över. Föredraget fanns ju kvar naturligtvis. Ja. Så det har varit en gammal historia. Ja. Mycket gammal historia. Ja. Och igen samma modus operandi. Folk dör och någon annan tar över grejerna som är. Vad säger ni nu föredrag mellan länder eller företag? Eller vad? Mm. Ja, och sen har vi då när det blir dumt, det blir svenskt då alltså igen. Det här var ju också svenskt i och för sig. Ja, men för att folk ska förstå lite av vidden på det här och djupet. Det har hållits på, och det har hållits på länge. Alltså. Länge, ja, länge. Från ja, när allt började typ. Det har väl aldrig varit. Ja, man kan väl säga så här. Sen vikingatiden kan vi nog misstänka att det har varit rätt mycket infiltration av andra länder härifrån. Det kan vi nog. De har nog inte bara rest där för att vara snälla. Nej. De var trots allt livvakter och sultanen. Och sultanen hade ingen svärd. Nej. Det hade livvakter. I 400 år lärde de sig med den turkiska heller. Det var dåligt. Inga språkgenier direkt. Inte så. Inte så. Ja. Här är vi glada. I alla fall elpriserna blir negativa i natt då. Som har varit. Ja, fantastiskt. Ja. Mm. Ja, för det du går fick ju alltså betalt i natt. Om du hade vissa avtal. Ja. För att använda elen. Ja, men det måste fram en viss övertydlighet här för att folk ska förstå tydligen. Jo, men det var väldigt tydligt. Jag menar, de tipsade till och med folk som har elbilar. Kunde ladda den mellan 01, 00, 06, 00, tror jag det var liksom. Fick de fan betalt för det. Och det är ju, får man nog säga, lite speciellt trots allt. Får man. Du, ska vi ta en sväng om dagens omslagsbild? Nej. Det ska vi inte. Det finns inte mycket att säga om det. Nej. En spindel i mitten på solsystemet som lyfter en jättetung skivstång, ser ut som. Och på bakkroppen har spindeln det fria hjärtat. Ja, ska man säga. Ja. Faktiskt. Så, det. Det finns väl inte så. Ja, den är inte så där jättesvår att. Nej, jag tycker det är fint. Jaha, och det här är ju naturligtvis Ferguson är ju fan. Jag vet fan. Icke en lirare. Ja, alltså. Icke en jävla lirare. Han har alltså hela 2000-talet skrikit ut om alla pandemier, fågelinfluensa, galna kosjukor, allt sånt där mul- och klövsjuka och grejer. Att folk kommer att dö i driver i miljontals, det dog 200 stycken och sådär liksom. Mm. Han har inte haft rätt en enda jävla gång. Och det är han som är arkitekten bakom nedstängningen. Ja. Lockdownen alltså. Ja, det har väl gått så långt så hans kollegor hade väl försett honom. Master of disaster! Ja. Nej, men vilken jävla pajas alltså. Ärligt talat. Ja. Men Elon Musk, han tycker att Ferguson är
is an utter tool and who does absurdly fake science. Och så är det svårt att tycka annat faktiskt när du läser om vad han har gjort och sagt under hela 2000-talet här. Ja, men det är det väl? Ja, det är jättesvårt. Ja. Han har helt rätt i Elon Musk. Han verkar vara lite som... Ja, nu har han i alla fall avgått i förnedring. Eller ja, han blir skamfullt där. Och det kan man ju säga så här. Det borde man ju... I svenska medier borde ju någonstans beskriva det här så förklara för människor som inte är osäkra. För det är ju det. Det är ju osäkerheten som blir otryggheten och oron. Och därför ligger man ju lite märkligt med bäringen på målet då för Folkhälsomyndighetens vidkommande när man faktiskt inte ägnar sig åt upplysning för att lugna befolkningen utan istället alltså unisont hela tiden håller på med skräckporr. Ja. Alltså redan där måste man nog tänka sig för lite grann så här att när MSB och de här håller på det vis som de gör nu. Så får man börja säga så här, vad är det nu syftet? Det ska stabilisera det här systemet, det är ju syftet. Men de låter ju som jag vet inte vad. Alltså, det är, vad blir effekten och konsekvenserna när myndigheterna de jagar skriker upp. farligt? Ja, och de har till och med sagt det, att nu skulle jag önska att folk var lite mer rädda. Okej. Okay. Normalt sett skulle man ju tänka så här, nu skulle jag önska att att de hade lugnat ner sig lite. Ja, inte bara det, utan kan man ju säga det första man borde väl tänka om det här var något farligt. Det borde väl vara det här farliga borde ju försvinna. Uh-huh. Nu skulle jag önska att folk var lite mer rädda. Uh-huh. Okej, okay. Är det något huvudsyfte då? Eller hur menar de? Egentligen? Ja, om det är det man önskar så är det väl det man önskar. Ja, men så. Eller? Ja, och att istället då försöka... så att säga, klara ut rågångarna i det här, vad är problemet för någonting och vilka effekter får det ena och det andra så här. Nej, det gör man inte, utan det är som sagt, men det är ju som sagt det kan man nästan förstå på en gång när man ser det här, hur börjar de signalera, vad är liksom värdeladdningen på budskapet i förhållande till vad som annars skulle kunna förväntas. Alltså man står inte och talar om då liksom att nu ska Ryssland anfalla, de kommer ta det här på mindre än 22 minuter liksom. Och det händer ju inte. Ja. Nej. Men de ska anfalla, men det är ingenting om att de tar det här på en gång i så fall. Mm. Ja. Det måste jag byggt på något annat alltså. Det finns ingen så här stor ambition att anfalla det här, och det är rätt uppenbart när man tänker efter, och det har aldrig funnits heller. Det finns liksom inget, och därför blir det ännu mer märkligt det här med den artikeln i Svenska Dagbladet där man då så att säga beskriver med räckvidder och såna här grejer. Det blir jättekonstigt alltså. Och den här typen av vilseledning som myndigheter och medier har ägnats åt, det har de hållit på med länge. Ja, de har aldrig gjort annat. Nej. Det var därför de startades. Ja. Så jag har gjort några försök då, till exempel Göteborgs Handels linje, men det beror ju på vem som var chefredaktör. Ja. Och det fick de inte vara för jävla länge. om de inte gjorde som Hösse tyckte. Det är ju bara så. Ja. Ja, nej, det är så. Det är det, faktiskt. Jaha, och kungafamiljen kan bli av med flaggdagar, säger man här. Det är färdigflaggat för kungafamiljen, men det var ju väl tråkigt i så fall. Ja, men borgarkungen har fyllt sin roll. Han har fyllt en funktion. Det kan man säga. Han är en av Investors bästa anställda. Ja, det är visst. Faktiskt. Fan, absolut. Ja. Du vet, svenska folk, om vi ska säga så här, på tal om överhetsgräcken, något så fint som kungen. Ja. Oj. Det finns inte många födda på... Ja, vad ska vi säga så här? Det är inte många födda norr om 1950 som inte tycker att kungafamiljen är ändå rätt fin liksom och sådär. De är ju så fina för Sverige. Ja, de gör så bra reklam. Jajamän. De gör så himla bra reklam för Sverige. Så Telia måste ge Gulnara Karimova 5 miljarder spänn i mutor. Men hade det inte varit enklare att bara skicka dit kungen? Ja. Alltså 5 miljarder gör ju inte kungahuset av med på en bra stund alltså. Nej. Men det var ingen marknadsföringsprojekt. Nej.
Och det var ju inte ens enda gången som de var i burken, Telia och Ericsson, det här tydligen. Som de kanske var straffavgifter också. Det var också lite sådana här prylar. Ja. Om den här nu marknadsföringsmagneten, ja, Carl Gustav Folke Hubertus Bernadotte, CG 16. Mm. Ja. Om han nu var så fantastisk, eller hela det där gänget då, borgarkunggänget, borgarkungfamiljen, då skulle ju inte det behövas alla de här internationella mutorna till exempel. Nej. Så man kan ju se då antalet mutaffärer som måste till, det är ju i alla fall för att de ska få de här kontrakten och så vidare. Ur det här perspektivet, marknadsföringsperspektivet, så är ju det ett totalt misslyckande då för kungahuset som PR-detalj. Ja, absolut. Jag menar, kan inte vara så att Transparency International säger att Sverige har jordens mest korrumperade industrialister. Och sen har vi då marknadsavdelningen då. Med pompa och stort, ja, och visst, medaljer. Ja, ja, visst. Och så. Fina kläder. Och... Ja. Man skulle nästan kunna säga att internmarknadsföringen handlar mest om att hålla folk under mattan. Mm. De här ikongrejerna på det viset alltså, ja, det måste nog vara faktiskt så att de här måste bedömas efter förtjänst i verkligheten när det handlar om så viktiga saker som landets ekonomi. Mm. Det där går inte. Det är helt off faktiskt. Ja, och jag har faktiskt tillhört Livgardet en gång i tiden också. Det blev reservare där också. Så vi har alla våra vägar att vandra för att lära det vi behöver. Jag har varit avföringslösare mer än en gång. Stått på rätt mycket högvakter om jag säger så. Ja, det har inte jag. Ja, i björnskinsmössa skit också. Värdelöst. Hade du en sån björnskinsmössa också? Ja, visst. Riktigt? Ja, ja. Så ligger det album bakom. Någon såg jag så, men det var bakom mig. Ja, jag har ett album, jag kan visa det så här. Björnskinsmössa-bilden. Ja, ja, visst. Oj, jag kan skildra i värvet. Ja, det tror jag. Det kan inte jag. Snurra lite på det där också, så gå lite i takt. Och sånt där. Det kan jag bli. Jag har mycket tid på sånt där viktigt. Ja. Som sagt, negativa elpriser över Sverige var det sagt. Ja, och det går inte att stoppa vindsnurrorna sådär. Mm. Utan istället så betalar de ut då istället. Mm. Ja, då så. Och på tal om att Sverige är mobbad så... Eller ett utmobbat land. Ja. Så går antimobbningskampanjen ganska bra då sådär, och de här pengarna går till bolag då. Ja, ja. Och 80% eller något. Ja, men det här är lite fantastiskt här. För det här varför är det så, eller varför är det ens intressant? Ja, naturligtvis visar det att det är liksom den vanliga jävla svenska korruptionen. Det är därför ingen är förvånad, va? Men det är ju lite roligt sådär, därför att om man tittar på amerikanska systemet så är det ju då liksom, finns en givar skyldighet då när man ger välgörenhet på det viset. Mm. Det finns det liksom en skyldighet att kontrollera att de här pengarna man ger bort då, som är då i amerikanska fallet då helt avdragsgilla, då är de så att säga, måste man ta ansvar för att det här är inte bara liksom så att man delar båda två på det som skulle annars ha varit en redovisas beskattningsbar summa då. Och ja, det här är naturligtvis i princip samma sak, fast där har vi inte riktigt på det viset. Men det vänds ju bort i bolag och så vidare. Och sen så är det ju rätt så säkert när det handlar om så här stora belopp då, som det här är många, många tiotal miljoner. Alltså, så är det ju faktiskt inte så där jättedyrt att skaffa sig ett offshorebolag på någon av skatteparadisens kanaler till exempel. Eller så, och det är ganska nära också. Så där. Ja. Och det är liksom ingen stor grej. Och de där pengarna ser inte den svenska befolkningen röken av igen. Det är bara så. Och då är det väl bara frågan då, hur nedre kan man vara? Liksom? Kan man till och med hålla på som i Cancerfonden till exempel? Eller Röda Korset? Eller Rädda Barnen? Nej, eller... nej, det är bara mobbningskampanjen. Ja, men typ. Inget alltså, annat. Ja. Det är inte alls så att folk har satt det där i systemet under lång tid. Nej, det är ganska nypåkommet. Ja, ja, visst. Jaha, och nu har man kommit på då att... Genialiskt. Ja, den här automationen då av samhället kommer att göra att jobben försvinner. Hmm. Och... tänka sig. Mm.
Och, men alltså det där måste väl också vara lite av målsättningen med den tekniska utvinningen. Att du ska friställa tid för så många människor som möjligt så de kan göra mer det de vill göra utan att skada andra. Fast just nu är ju automationen faktiskt syftande till att minska lönekostnaderna. Ja, ja visst, absolut. Det drivs ju av vad det drivs av. Så är det. Så är det, och det ska man väl tänka på. Det ska man. Faktiskt. Och det lustiga med det är ju att även människorna idag, de flesta individer, de drivs ju av lönen. Ja, men så är det. Så är det. Och ja, det är nog rätt mycket även i den delen som kommer finnas inom ramen för den här kommande självbildsrevisionen. Och måste så också göra. Ja, så är det. Ja. Ja, hur är det? Ska vi säga Guantanamo, tänker de tydligen stänga till delar. Och ja, vi lägger inga aspekter på det här med alla de här massarresteringarna och de här prylarna. Liksom det får nog vara. Utan det ska gå sin gilla gång inom rättssystemet. Och sen måste man så att säga hantera rättssystemet så att det hanterar det här på rätt sätt helt enkelt. Och det är en del av den här folkbildningen som är nu. Alltså det kommer inte att fortsätta på det här. Nu har det i och för sig vänt och det är ganska tydligt. Men det kommer inte att bli som förr, om vi säger som så. Det finns ingen möjlighet. Nej, det gör faktiskt och, inte det. Och en annan sak som kom upp då lite lätt speciellt, det är ju det att det här fängelset är ju då någon form av statlig instans då på Guantanamo. Och det är i sig lite intressant, därför att det är inte så många fängelser som är det. Utan det är ju som man har en sån här fängelseindustri liksom. Och man behöver ju inte vara så direkt jättesmart för att räkna ut att de drivs av enskild vinstmaximering. Ja, man kan ju säga att drar de inte in pengar så går de i konkurs. Ja, kan man säga. Mm. Man kan säga så här att om det inte fanns några fångar, då skulle det ju inte vara något bra att ha fängelseindustriföretag. Eller hur? Och har man då ett fängelseindustriföretag så kan man nog tänka sig att se till att det finns människor som kan bli fångar. Ja, men eller hur? Det är ju nästan glasmästarens barn. Ja, visst. Ja. Men alltså det är egentligen bara samma igen. Du är tillbaka liksom med hand i hand med livsmedelsindustrin och läkemedelsindustrin. Ja. Liksom det är ju... Jo, men om en fängelseindustri utan fångar. Ja, men den är ju död. Det finns ju ingen då. Ja, och ja, det är någonting som amerikanerna kommer att komma på här alldeles snart. Faktiskt. Och man kan också säga om det nu går att tjäna pengar på att människor är kriminella. Men då kommer det alltid finnas kriminella människor. Ja. Det kommer alltid finnas de som vill tjäna på det. Ja, och ja, Hunter Biden, han är i alla fall säker på att han kommer bli friad från alla felaktiga anklagelser. Ja, angående skatter. Ja, och det är väl inte helt otroligt. Nej, men så kan man säga. Det kan vi nog tanka oss, absolut. Ja, men han håller på ett tag nu. Ja, dels det. Han måste ju faktiskt ha samlat på sig lite. Nej, har han nog gjort, ja. Ja. Mm. Och han har ju inte varit helt dålig på att dokumentera saker och ting. Nej, det har han gjort exemplariskt. Ja, ja, absolut. Det var väl till och med som man påtalade det från vissa underrättelsetjänster att det här ser nästan ut som att det är ett skolexempel. Ja, så det kan bli. Så ja, det kan bli. Nej, men sådär, vi kan tänka oss att han blir liksom friad från skattebrott. Och så han har ju ändå haft laglig hjälp och sånt. Men så han har nog inte deklarerat själv, om man säger så. Nej. Och sen är det väl också då, om det har varit någon liten sådär, så det kan nog tänkas att folk har överseende med det om man berättar andra saker. Ja, men det kan man ju tänka sig. Ungefär så. Ja. Så, och ja, det är väl lite speciellt får man ju säga. Mm. Och som sagt var MSB och de här pysslar med, det tror jag faktiskt alla börjar se och förstå nu. Eller väldigt många gör i alla fall. Och när folk faktiskt börjar se att det blir ju någon form av mobbning av Sverige och svenska företag på det globala planet, då börjar nog också förstå att det verkar ju inte så bra det här. Ja, vi hoppas ju det att de börjar förstå det i alla fall. Men det, ja, det tror vi att de gör det faktiskt. Ja. Och Moskva utesluter inte militära åtgärder som svar då på det här
ökade missilhotet från väst. Ja. Som sagt, det skramlas. Vill du ha folks uppmärksamhet, skramla med lite vapen och grejer. Visst, och det kommer att bli vad det blir. Mm. Och det måste bli så. Mm. Och i USA så kommer då den amerikanska fängelseindustrin upp på tapeten och det är upplopp i fängelserna då. Ja. Och det där är, där kan man väl säga så här, det i det amerikanska fängelsesystemet är det nog svårt att veta hur många egentligen som finns. Ja. Det är nog ganska säkert. Det enda man vet väl är väl att USA väl är det landet som har procentuellt flest av sina invånare inlåsta i fängelse. Så till och med kineserna. Ja, vi vet ju inte liksom riktigt hur. Men är det någon som tjänar på att förvränga statistiken så kommer den vara förvrängd. Ja. Så är det. Ja, och i då Georgia så går vi tillbaka till Raffensperger och han vill inte ha någon, så att säga, revision av poströsterna överhuvudtaget. Nej, det är mycket han inte vill ha nu. Ja. Är det? Och han kommer att få allting han inte vill. Ja, det kommer han att få, faktiskt. Mm. Och de till och med de riktigt motvilliga och motförstår det här nu måste faktiskt börja acceptera att det är så här verkligheten ser ut. Ja, för det är också så här, alltså, det har du också varit inne på flera gånger liksom. Det borde ju absolut ligga i demokraternas intresse och påvisa att det här valet gick rätt till. Så är det färdigtjafsat om det är så här. Visst. Så kan Trump hålla käften med sitt anstånd mitt. Ja. Och nu kan nej, det vill de inte visa. Nej. De har hellre Trump alltså, som står där och skriker att ni stal det och ni fuskade. Men det är inte det jävla udda. Så har inte jag velat ha det. Nej, inte jag heller. Hade jag faktiskt inte. Tycker jag var jättedumt. Ja. Ja, här hemma i genusträsket så har vi kommit på att kvinnor som fått testosteron, de blir rättvisare. Eller kvinnor som fått testosteron rättvisare. Alltså själva språkbehandlingen i rubriken är ju liksom... Det där är en konstig mening. Kvinnor som fått testosteron rättvisare. Har de fått rättvisare testosteron? Ja, eller har de blivit rättvisare? Hur avgör man vem som är mer rättvis? Vem är rättvisast? Vem visar rätt? Ja, visst. Ja. Rättvisaste. Ja, seaste. Jag vet inte. Men liksom, ja, men det är icke ett jävla mishmash. Alltså. Ja, och med det sagt är det ju så här också att det här med testosteron och hela det endokrina systemet är ju liksom en... Ja, det där vet jag att du kan lite. Ja, jag är inte lika insatt i det. Ja, jag har haft något intresse för det här. Mm. Och det här är ju någonting som är... Man sa då förr, i alla fall redan tidigt, sa man så här, det här östrogenhavet, det kommer ju bli ett helvete, det kan man ju se då. Därför det började med att till exempel, det började med de lägre organismerna som började få då missbildningar, men sen var det ändå upp på grod- och krokodilnivå då till slut i Florida där med det här, plaster och sånt som utsöndrar östrogener. Och det här är ju någonting, och man säger så här att det här fortplantning, fertilitets effektiviteten, reproduktionsförmågan, den har ju liksom gått ner drastiskt, och det här är inte så där särskilt lyckat faktiskt. Och vi kan väl säga så här att besprutningsmedel överlag är ingenting som, det är ingen höjdare om man säger så för det mänskliga endokrina systemet. Och det är ju naturligtvis så att här försöker man göra det här till en psykosocial konstruktion istället då. Ja, som tjun ungefär. Ja, ungefär så ja. Det, hallå det, eller? Ja, men det är väl ungefär så. Men det här kommer komma fram och det kommer komma upp mycket mer nu. Det är liksom inget, det här teatern som är här i det här landet, den har ju pågått väldigt, väldigt länge. Och det har ju inte missats en enda dag att liksom, varför skulle Schweiz och Sverige vara neutrala liksom? Och heta nästan lika då. Ja, och så vidare så här. Det här är ju, det här är genomtänkt alltså. De har planerat ordentligt för det här. Mm. Och det är klart att det är mycket att börja rensa i, och det vill man inte göra, särskilt om man har det svenska rättssystemet i ryggen. Verkar inte så, nej. Nej, och vad ska vi säga? Nej, vi säger väl bara vad det står då. Myndigheternas risker med att ingå i EPPO-samarbete. Och EPPO-samarbete då är alltså EUs åklagarsamarbete. Ja. Och anledningen då till
Och det är ju Svea hovrätt då, så de pekar på att detta kan innebära att Sveriges insyn och kontroll kan bli begränsad. Men det var ju ett konstigt samarbete. Vad är det för jävla samarbete? Som begränsar vissa parter liksom. Det verkar jävla udda. Ett samarbete borde ju liksom ge vidare perspektiv och mer åtkomst. Ja, och mer... men lite så, ja. Ja, det kan man ju tycka. Ja. Ja. Vi vill inte samarbeta för vi... Nej, och där, alltså, vad är då skillnaden? Får inte se vad ni gör och... Vi kan inte kontrollera vad ni gör. Därför att Eppo då, det står ju också här då, har ett operativt ansvar, vilket innebär att myndigheten själv kan besluta om utredningar och åtal i frågor. Och det är kanske inte det svenska rättssystemet helt intresserat av. Nej, man skulle kunna säga så här, åtal i frågor som rör misstänkta brott mot EUs finansiella intressen. Ja, ja. Penningtvätt, kanske banker. Penningtvätt. Skulle kunna vara en sån grej. Ja. Det skulle faktiskt kunna vara den enda grejen. Man skulle kunna säga så här. Står det inte egentligen så här att vi vill gärna ha kvar vår ekobrottsmyndighet och vår finansinspektion? Det, ja. Ja, men lite så. Vi vill gärna sköta det själv. Ja. Tack för... Ja. Och, man skulle nästan kunna säga att det här ser lite framtvingat ut. Ja då, absolut. Ja. Det är lite gulligt också, liksom både Säpo, Svea hovrätt och polisen i största allmänhet, de är helt överens om att uttrycka reservationer mot det här. Ja. Det är lite gulligt. Ja. Det är faktiskt. Det är ett samarbete det. Det är ett samarbete. Det är ett samarbete, ett samarbete om att de ska reservera sig mot samarbete. Och riskerna är då att man inte ska få insyn i vad andra utredande myndigheter utreder. Och att de det låter precis som man inte vill bli utredd. Ja, ungefär så. Ja. Man vill inte samarbeta med en myndighet som helt plötsligt får för sig att de gör egna saker utan att tala om det. Det var ju också helt fantastiskt. Ja, visst. Sista meningen på den artikeln. Hör ja, det är ju den du har... Ja, just det. Inne. Precis, ja. Ja. Svensk ballongtest. S-Range, den ställs in och kan hota hela experimentet. Och hela artikeln avslutas alltså. Man kommer dock att försöka få den svenska opinionen att vända. Men om inte det lyckas planeras testflygningar i USA istället. Nu ska vi se. Man kommer dock försöka få den svenska opinionen att vända. Är det första gången eller? Som man har försökt opinionen vända? Ja. Det har de aldrig gjort förut. Ja, det måste vara så va? Det här handlar inte om det här handlar inte om opinionsbildning. Jo, nu gör det ju det. Det säger de. För de kommer ju dock att försöka få den. Jo, men det menar de. Säger det bara för liksom... Det är bara för att passa in och vara som alla andra. Luringar. Vet du. Ja, men vad har vi att säga om det här? Att det är intressanta tider. Vi tror den här veckan som kommer. Det kommer att hända en del. Det blir väldigt intressant att se imorgon vad bankerna säger. Det ekonomiska systemets prestanda den här veckan. Mm, det skulle vara intressant. Mm, det lär vi få nog. Vi lär nog få återkomma till det. Ja, det lär vi få göra. Faktiskt. Ja, och som vanligt, tack för allt ert benägna bistånd i form av uppmärksamhet på kanalerna. Och att ni skänker gåvor på Swish och Patreon och att ni följer karlnorberg.se för fördjupning. Och att ni hänger på i telegramtjänsterna. Och som vanligt är det bra om ni ber era vänner och bekanta titta på de här föreläsningarna. De är ju lite långa, men det finns rätt mycket bra sagt i dem också. Och det är inte så svårt att se hur underrättelsetjänstkollektivet och den djupa staten har växt fram under det gångna århundradet, faktiskt, och fram till idag. Med det så säger väl vi trevlig måndag till härskapet, och så hörs vi under den kommande veckan senast på onsdag då. Så blir det. Så blir det. Okej. Hej.